flygor? Nej, jag vill ställa ett par frågor om ert boende. Boerkriget kom jag mycket väl ihåg, 1809 till 1902. Nej, ert boende. Ja, det var samma år som far kom hem med gonorré som han gav till min mor. Eller var det krysantemum? Men vilken fest det blev när första flygplanet störtade in i vardagsrummet. Nästan tog kål på Blaxen, våran gamla hund som inte kunde skälla utan bara la huvudet på sne när mamma skulle ut och skrapa ihop till en gaspolett på natten. Sen knäskurade hon hela Östermalmstorg och virkade ett överkast till Stockholms stadion till flygbaron von Cederström som behövde ett landmärke till luftballongen Gamen som Norrlandsbarnen hade knopat ihop på mörka vinterkvällar. Men pojkarna var glada och flickorna hade genomgående C och D-kupa. Du vill ligga med mig, men det går inte. Din gamla onanist.